mycket tid lägger du på dag ungefär, tre gånger? Jo, minst 8 timmar. Man har alltid någonting på gång. Man börjar då så satsar man mycket på träd och buskar för man skulle få upp en taket i trädgården så att säga. Det kallar vi ju inte för då när vi börjar, men rätt så snart så lärde vi oss att man behövde ha överståndare för att kunna skydda dem som var nedanför. Så då fick man ju tak, mellanregister och sen så vart det golvet som vart perenna växter och mindre buskar. Och många av de största träden, de är borttagna redan. De var alldeles för stora. Och när man hade det här trädintresset då skulle man ju ha väldigt mycket olika saker. Men det blev alldeles för mycket. Här står jag framför en lärka som jag håller på och klipper. Och den har blivit i åren. Det, ja, jag vet inte faktiskt. Men den är säkert en 35, kanske mer. Det är ett väldigt klippande på den här. Man kan få klippa den upp till 10 gånger per säsong. Klipper man inte den här nu så kommer det bara vara ett draperi som är ända ner till backen. Och de här som vi har här nu, som jag har rätt så mycket här. Här försöker jag få till ett vattenfall av guckoskor. Och får jag till det så kommer det vara 6 meter långt här. Och de här kommer från, börjar upp i Alaska. Och sen går de hela vägen ner på över Beringsund. Och sen ner på ryska sidan. Och ända ner mot Japan och Kina. Beroende på var man är så blir det lite olika former på dem och utseende. Cypripedium guttatum heter de. Du ser de där bruna där inne. Det är en annan som heter Jatabianum. Där de här möts så blir det korsningar av dem. Och de kallas för Alaskanum då. Och de kan se ut beroende på vem som är mor och vem som är far. Så blir det lite olika färger på dem och utseende. Att den är släntad så här trädgården. Det är bara en kostnadsfråga. Alla andra, de fyllde ut och planade ut hela trädgården. Medan vi la bara runt huset och garaget. Och det är vi väldigt glada för. De har ett svenskt namn, det är väl, jag tror det är paraply, rhododendron. Den bildar som ett paraply. Den blommar redan i april månad då. Och ofta så går det ju åt helsike för det är sena nattfroster och sånt. Och då blir allting förstört. Och här är en riktig hybrid. Nej, en riktig hybrid. En riktig favorit till mig. Den heter Rhododendron Flautando. Den är lite speciell i färgen. Då börjar den här bli överblommad också. Men... Hur länge har ni haft den här då? Oj, den är sen... Jag skulle tippa på 99 eller någonting i den stilen. Införskaffar vi den här. Det är ju bara en sandhög som är uppbyggd. Och sen är den dekorerad med sten då. Och sen täckt med lite grus. Och sen är det en massa barrväxter som jag planterade här. Häxkvastar kallas det för. Och sånt så uppstår på trän. Det är något fel på dem. Och sen så då får man fram små modeller utav dem. Kommer också kunna växa och bli stor? Nej, det här är alltså en riktig dvärg det här. Det är likadant här jag försöker forma grenarna. Normalt så är den här vasformad i växtsättet. Nu har jag ju tryckt ner alla grenar istället. Den är från 99 den här, så den är ett antal år. Ja. Den är 25 år i år då. Som du ser här, det är det man ska behålla. Det här är ympat på en vanlig liten gran. Så det här var vi ute och jag och en kompis. Så den här kallar vi för expeditions Frans Knut. Fransson Knutsson. Vi var ute och hämtade den här i skogen då. Och sen har vi ympat på det så här. Det är så här man får fram alltså, små träd och grejer. De här har vuxit på sig tillräckligt, då klipper man bort det här. Det här måste vara för att dra upp näring till de här små grejerna man ympar på. Man njuter ju här när man håller på och grejer och plockar med växterna. Och man hittar nya grejer som har frösått sig. Och man blir lika deppig när det är grejer som har gått åt helvete också. Så det, man har gjort många misstag. Va? Men det är lärdomar. Och det grejer har funkat jättebra i 10 års tid. Och sen så helt plötsligt så går det inte att odla dem överhuvudtaget hur man än försöker. Det är en jäkla förändring sen vi flyttar hit. Och som det är nu.
ett år här så var det något djur som hade varit och grävt. Eller jag hittade något konstigt i trädgården. Eller i landet här uppe. Och så började jag gräva. Jag tänkte, vad är det för någonting? Jag trodde det var något människoben eller någonting som låg där. Det var en räv som hade tagit en stor, jag tror det var höftpartiet på något slaktavfall var det. Som låg nedgrävt här i rabatten. Så var lite otäckt när höll på där och grejer. Om du tittar på löven här så ser det ut som en starfish. Översätt det. Det heter sjöstjärna. Du ser här, det är jättehäftiga bröd. Vart är den? Det är japanskt det här, Acer palmatum. Men de här är ju jättesnygga. Men egentligen ska de stå på en höjd så man ser dem underifrån. För stammarna här, de är i stort sett blåsvarta. De är skitsnygga så här. En japansk adiantum som står här. Den är ju rödbraden när den kommer så här. Jättefint. Det är ju ingen japansk trädgård utan vi kallar det för asiatiskt stuk på den. I japanska trädgårdar är det ju väldigt begränsat med växtlighet och färger och sånt. Medan vi är växtsamlare, växtnördar. Den här dammen då, många som säger att de tycker det ser naturligt ut. Och det beror ju på att jag inte har lagt en kant med stenar bara som en tandrad runt omkring. Utan här är det stora stenar som är nere i dammen. Så själva dammen är ju ganska stor innan man börjar lägga dit alla stenar. Den har gått i 30-35 år den här dammen och jag har aldrig tömt den så det är ganska tjockt med dy i botten. Så vi skulle behöva göra en riktig rengöring och plocka ur allt. Den lilla bäcken som jag har här uppe den är väldigt bred. Så många av de här växterna som står in till den, de står i vatten kan man säga. Det är Primula Vialli heter de. Förut kan jag säga, då hade vi en sumpbädd här som skulle ta upp all, det blir mycket skit som kommer i här och näring. Då hade vi en bädd med växter som stod här. Men den plockade vi bort för den var alldeles för stor. Och dammen krympte avsevärt. Fram till för någon vecka sedan så i den där lilla bäcken där så var det så jättefin mossa på den. Men så kommer koltrastarna här och så de river bort precis allting som är vackert och förstör. Så det är inte roligt men de sjunger ju vackert, koltrastarna. Cornus venus. Cornus cosa venus. Det här är arter med rhododendron. Och alla blomknoppar i stort sett frös bort på dem så det vart ingen blomning alls i år. Jag pratar om arter då är det mycket saker som kommer uppifrån Himalaya här. Men den här, han var ju så bred så han var ju långt ut här i gången. Så det gjorde jag bara, sparade jag bara tre pinnar så här. Och så ska de få växa ihop här. Eller växa ihop, de ska växa som tre stycken pelare upp här. Så det ligger inte här, det här är ju bara egentligen en hel buske då. Som jag håller på och klipper på. En cypress, en trådcypress. Det bästa trädgårdslandet här i Europa skulle jag vilja säga. Vad det gäller fina trädgårdar, det är ju Danmark. Polen trodde jag var ett väldigt dåligt trädgårdsland. Men jag fick ändra uppfattning där. Tjeckien likadant. De är ju, vad det gäller stenpartier och sånt. Så är ju de nummer ett i världen skulle jag vilja säga. Här är utsidan. Ja, här är utsidan, ja. Och här har vi använt. Det är gamla grundstenar och gamla sprängstenar som jag har använt här. Det är ingen sån här rak mur utan jag försöker att lägga dem så det ska bli olika höjder. Och så försöker jag hålla horisontala och vertikala ytor så det ska bli lite lugn i det i alla fall. Och sen har jag planterat en massa barrväxter och det är ljung och massa marktäckande saker. Jag vet inte vad man kallar det för i Sverige. Skreegarden heter det på engelska. Och på danska vet jag att det heter spaltebäddar. Men i den här miljön så är det många, många växter som trivs jättebra. Som annars skulle nästan vara omöjliga att odla här i Sverige. Och mycket blir väldigt kompakt och fint. Här är en liten en som sitter. Och det här kan man ju tro att nästan är en mosskudde. Men det är en liten perennväxt. Kommer att komma små vita blommor på den sen också.
Och här är det så jäkla illa så här plockar jag faktiskt bort ogräs med pincett för att få den där. Det går inte att stoppa ner fingrarna här och plocka bort det. Det är en vän till oss som gör mycket småbarrväxter. Det här är en liten tall som han har fått fram genom frösådd. En minitall. De här sakerna är överblommade. De här kommer snart att börja fröa. Sen kan det bli hur mycket som helst av de här. Så det gäller att plocka bort frön här. Det kan skjuta upp med raketfart nästan. Missar man någon dag här så kan det vara överblommat också. Jag åker inte på några sådana här solsemestrar och sånt. Monica brukar åka på hösten. I år tror jag blir 9 år gammalt det här. Och det består av 2 lastbilslass med sand. 08 sand. Och sen så är det dekorerat med lite större stenar här. Som jag fick hjälp av en grävmaskinist att få dit. Han hade sådana här gripklok. Och de är inte utplacerade hur som helst utan de står i ost-västlig riktning alla de här stenarna. Sen är det små skivade stenar in emellan de här stora stenarna. Och det trivs många av de här stenpartiväxterna då och skickar ner rötterna. Så här är det dvärgbärväxter och det är stenpartiväxter. Och det här är också en häxkvast av en suga kanadensis. Det här. Och de två är lika gamla. Och den här passar ju bättre för en liten trädgård än vad den bakom mig gör. Det är sånt som jag håller på med.